Anders Olsson, du har tagit ett beslut för framtiden i HV71. Du har ett tvåårskontrakt kvar med HV och vad jag förstår hur du funderat en del och kommit fram till vad, vad du vill göra här i föreningen. Berätta! Ja, jag fick en förfrågan här förra veckan av Ola och även suttit med Andreas om att bli assisterande och tränare för HVs a -lag. Och det kändes jättebra och det är en stor ära att få den här förfrågan. Jag skulle kursa med backar och handla om boxplay och analysera motståndarna. Och jag kände att det här kunde bli riktigt, riktigt spännande. Men ju jag har varit hemma och tänkt på saken och funderat och då beslutade jag mig här igår för att tacka nej. Och varför gör jag då detta? Det är att jag vill påverka och kunna lämna avtryck och driva grejer och jag känner det det gör jag bäst. Som min gamla roll är som junioransvarig i HV71 så jag kommer att gå tillbaka till min gamla tjänst. Och du går tillbaka till J20-tränaren från och med nästa säsong och junioransvarig i klubben. Det är detta du brinner för andra känns det som. Ja, jag har naturligtvis för juniorårar men jag kan känna att man är lite grann som en engelsk manager. Man får förhandla, man får scouta, man får bygga ett stab runt omkring dig och sådana här grejer och försöka få föreningen att ta nästa steg och då leverera mer spelare. Och på något sätt det är det mina handlingar och mitt ledarskap om man säger så. Och det kanske Hasse Berg är bättre helt enkelt och eh, kanske tar en längre kurva, en längre tid för mig men liksom jag känner att eh, den här vägen vill jag göra. Mm. Mm. Det är som kanske headcoach, du ser dig istället för assisterande tränare eller vad säger du? Ja, jag är en headcoach, en sportchef och den här rollen får jag göra båda delarna och eh, jag känner att eh, det här var rätt. Jag tackar nej till en liknande position här förra året i, från Kloten i Schweiz. Och, och det var samma anledning. Jag vill vara, jag vill vara liksom huvudtränare och ja, köra efter mitt ledarskap och det är det jag tror på. Ja, hur ser du på den här uppgiften att utveckla egna till Lange som du har varit så framgångsrik med de senaste åren, Nej, men Det känns roligt. Du kan påverka dem väldigt mycket både på och utanför isen. Och, sen tycker jag alltid det är lite roligt att hitta de här killarna, de här småstäderna, jag fick kritik för att det var hålan på någon stad va? men eh, det jag tycker är roligt att hitta de här typen Erik Andersson, Kevin Fiala, Tenumby, Jalmarsson, fast. Det är lite roligt det här jobbet och så kan man försöka forma dem och framtiden kanske de tar en plats i -lag då. laget mm. Känns det bra eh, på något sätt att det här ändå är ditt beslutande så att du får göra som du vill, så att säga. Jag tycker jag känns jättebra och det är absolut ingen schism mellan mig och Andreas eller någonting sånt där. Vi har pratat och jag tror vi som förening kan gå ännu starkare från detta. Förhoppningsvis kan vi lägga lite mer tryck underifrån här från våra killar och försöka få upp lite mer då till A laget Och Andreas vet att de är i goda händer och får en bra utbildning. Så Jag tror det här kan bli jättebra som HV, som förening, att få det här. Och så ser du väl fram emot att se J20-helgen kan jag tänka mig, Andreas, när han spelar eh, i slutspelet, annars. Ja, det är klart jag gör det. Jag är fortfarande junioransvarig och eh, det har varit en tuff period här. Jag har tvingats dubbeljobba här lite grann under den här hektiska perioden, vad det innebär att vara uppe med A-laget samtidigt och försöka ringa spelare, agentkontakt och eh, allt vad det här nu har inne, innebarit. Va? Men eh, det känns jättebra att försöka avsluta här på ett bra sätt och varför inte försvara guldet?